För åkare efter åkare misslyckas sen att straffa på åkarens tid. Och till sist var det bara Anja Persson kvar. 76 hundradelar hade hon på sig. Det blir en del småmissar också i början av det andra åket för Anja Persson. Men hon vågar satsa. Och hon har utökat försprånget i mellantiden. Och nu får hon äntligen visa vad hon från träningen vetat att hon kan. Efter vurpor i de två senaste slalomtävlingarna vill Anja intensivt vinna. Och hon fokuserar på att hålla farten och hålla sig på benen ända in i mål. Hon gör det. Vinner sitt livs andra världscupseger. Och det var ett skönt kvitto det på att hon är på rätt väg inför OS.